Hej och välkommen till den här videon. Idag ska vi tvätta den här Offroad V90. Och ja, som ni ser så är den väldigt lerig, så vi börjar med att spola av det värsta. Nu har vi spolat av bilen och ska börja med avfettningen. Och vi kommer börja med den alkaliska avfettningen den här gången. För att bilen har varit så lerig och det har varit så mycket organisk smuts. Vi börjar lägga avfettningen nerifrån och upp så avfettningen kan verka som längst där det varit som skitigast på bilen. Självklart är vi jättenoggranna att försöka få ut extrakten över hela bilen, men lite extra noggranna runt hjulhusen, för det är där all lera samlas. Och efter den alkaliska avfettningen fått verka ett tag så spolar jag av och lite extra noggranna i hjulhusen. Och efter vi har spolat av alkaliska avfettningen så går vi på med kallavfettningen. Och kallavfettningen kör vi upp till dörrantagen. Och medan kallavfettningen får verka så går vi på med lite relief på fälgarna. Nu har kallavfettningen fått ligga på ett par minuter, så nu börjar vi spola av. Efter spolat av kallavfettningen så är det dags för schamponering, och då kör vi Purify S Plus för att få lite skön avrinning på det. Och för att få ut schampot överallt så kör vi med foam gun. Så vi kör ut det över hela bilen och sen börjar vi schamponera. Och vi spolar av uppifrån och ner. Som ni ser så har Purify S Plus sjukt bra avrinning. Så vi börjar med att blåsa av det mesta vattnet och sen torkar vi av det sista med en torkduk. Ni ser som här under takboxen, det är perfekt om man lövblås eller liknande för att få bort vattnet. Ni ser vilken sjuk skillnad det blev. Så nu är det här V90 redan för nya äventyr, och droppa gärna en kommentar vad ni tyckte om den här udda V90. Ha det bra! Hej då! Hej då! Tumme upp! Tumme upp!